Välkomna tillbaka! Och nu har jag satt mig ner tillsammans med ett härligt gäng här som jag känt sedan innan. Och Frida, du följer också med nu. Tycker att ni ska få presentera er alldeles snart. Jag vill bara passa på att påminna er ifall det är någon som har precis kommit in. Det går bra att skriva i chatten och ställa frågor. Vi har någon som modererar och som kan lyfta frågor in till den här gruppen. Och framförallt nu när vi har en grupp människor som ni kanske blir nyfikna på vad de kan och vad de vet. Att ställa direkta frågor till dem. Vi har Svante som sköter chatten och modererar. Och är ni nyfikna på de här frågorna så gå gärna in på vår hemsida. Där finns det en liten artikel som handlar om det vi pratar om idag. Plus om det som vi har gjort ombord på fartyg. Men med det sagt så tänker jag att vi kan väl börja köra en liten introduktion. Jag säger inte mer, jag låter er själva introducera med både namn och vad ni vill egentligen säga att ni jobbar med och gör. Så vi börjar med dig, Fredrik. Jag skulle satt mig i mitten, ja. Förstår jag här. Ja. Känns det att börja. Nej, det gjorde jag. Fredrik Forsman heter jag. Jag jobbar på Chalmers. Där undervisar jag primärt på sjöprogrammen i ledarskap, krisledning, strategi. Jag har bakgrund från marinen och från sjöräddningsverksamhet. Mm. Ja, men och Frida heter jag och jag tänker att de precis har hört vad jag gör. Ska jag berätta igen? Ja, men ta en liten kort ifall någon har fått upp nu. Precis, Frida heter jag. Jag jobbar för Viking Supply Ships och är personalchef /HR för isbrytarna. Ta hand om personalen där. Mm. Malin Birgersson heter jag. Jobbar på Installatörsföretagen som då organiserar företag som håller på med elinstallationer men även VVS-installationer skulle jag säga. Men jag är också delaktig i ett initiativ som heter Upplyst tillsammans med Elektrikerförbundet som vi alltså gör partsgemensamt, arbetsgivarorganisation och facklig organisation. Så det jobbar jag med på Installatörsföretagen bland annat, sen jobbar jag med massa annat också, men mångfaldskoordinator kallar jag mig. Okej. Okay. Jag heter Ninni Blom då och är elektriker från den andra delen av Upplyst, Svenska Elektrikerförbundet. Men jag är elektriker i grunden och jobbar där. Och bara sitter med som representant från Svenska Elektrikerförbundet från elkvinnosidan, vårt kvinnliga nätverk. Mm. Tack så mycket hörni, vilka spännande gäng. Liksom. Om man ska försöka gruppera så sjöfarten och elektrikerna och VVS måste vi ändå gruppera, vi ska inte glömma. Nej. Spännande. Ska vi sätta agendan? Gjort. Om vi sätter agendan. Nu utgår ju från att ni tycker att det arbetet som vi har pratat om de här timmarna är viktigt. Varför är det viktigt att företag engagerar sig i det här arbetet? Vad skulle ni säga? Är det spontana som dyker upp och ser? Konstpaus här. Ni pratade om trygghet och det gjorde kopplingen mellan att det fanns ombord på fartygen så fanns det en väldigt tydlig idé om den praktiska säkerheten och så ställde ni frågan men borde man inte liksom ta tag i den psykologiska säkerheten också eller tryggheten? Jag vill gärna göra en kopplingen att de två är de samma. För att det är om vi inte pratar med varandra, om det finns en tystnadskultur, då flyter inte information, då lär vi oss inte, då förstår vi saker sämre, då blir vi kollektivt dummare. Mm. Vi ser färre risker, vi ser färre möjligheter. Så att avsaknad av den psykologiska tryggheten skapar, dämpar, rättare sagt, flödet av information. Vilket gör att det blir farligare. Så att den psykologiska tryggheten är en del av den fysiska, praktiska tryggheten också. Så att det inte bara ett liksom, någon form av mänsklig rättighet att bli respekterad och sedd och accepterad för den man är. Vi har ett kollektivt ansvar att bidra till den. Till liksom gruppens trygghet och säkerhet. Och där så ligger det väldigt stor poäng i att den psykologiska tryggheten direkt spelar in och bidrar till den praktiska säkerheten. Just det. Spännande tanke att du gifter ihop de här två istället för att separera dem. Att du ser det som en helhet. Jag vill gärna ta det i perspektivet. Ja. Och det är ju jättebra för de facto är vi ju på nästan alla arbetsplatser ändå fortfarande bättre på att bevaka den fysiska arbetsmiljön än den psykiskt sociala. Mm. Så att det är, jag tycker att det är ett jättebra liksom, sätt att få in det också som en mer att man verkligen tar tag i det och säger att det hänger ihop. Det är inte två olika saker och det tänker jag med mycket vad det gäller mångfald och inkludering. Och, alltså, det hänger ihop med så mycket, det hänger ihop med lönsamhet. Det hänger ihop med
varumärke, det här, alltså det är inte en separat fråga. Du kan gifta in det nästan var som helst i det du jobbar med på i ditt dagliga jobb. Just det. Så viktigt att inkludera. Mm. Inkludera frågan om inkludering. Just inkludera frågan om inkludering. Just det, att inte separera. För ni beskriver ju någonting som har varit ganska länge. Att inkludering, mångfald, det finns många ord för det. Liksom. Jämställdhet, jämlikhetsarbete. Det är liksom något som pågår parallellt och som brukar vara ett projekt. Ja. Och som brukar vara oftast i de företagen jag har varit på. Och jobbat med, så är det alltid någon eldsjäl som gör det. Oftast faller det på någon på HR som tycker att det här är viktigt, inte bara på grund av sitt yrke utan på grund av att man har varit med om någonting. Mm. Medan så skulle man aldrig behandla kanske andra delar av företaget. Andra aspekter, där gör man en budget och man anställer personer. Så det är spännande att ni säger det. Jag skulle gärna vilja koka ner det också till, vi pratade om jämställdhet, vi pratade mycket om kvinnor ombord och så vidare, men om man ska börja någonstans så är det liksom, det är arbetsmiljö, en bättre arbetsmiljö för alla. Mm. För mig är det därför det är viktigt. Det är liksom, har man en schysst arbetsmiljö för alla så kommer det inte spela någon roll sen vem du är, var du är, var du kommer ifrån. Utan någonstans så är det där vi vill landa. Jag vet inte, när jag jobbade ombord så var det så här, kunde jag få kommentaren, det är så himla härligt när du är ombord för då duschar alla. Och det är så här ganska banalt exempel, men jag kan ändå tänka så här, okej. Okay. Så när jag inte är ombord så duschar ni inte, då stinker i båten. Vill ni ha det så? Mm. Exakt, det är en intressant fråga. Ja, men den är ganska enkel, men om man kokar upp till ett större perspektiv eller så ja. Det blir vill man verkligen, effekt. Är det så här man vill ha det? Mm. Även om det inte hade funnits några kvinnor i gruppen, är det så man vill ha det? Mm. Det där, ja, verkligen. Det där, när jag kommer till en byggbod kan jag tala om att jag får lämna. Gud vad skönt att du kommer hit, för då pratar vi om något annat. Just det. Mm. Den har jag fått. Man blir liksom det kvinnliga alibit, eller så att säga, den liksom utlösande faktorn. Om något annat. Ja. Jo. Lite som att ni neutraliserar. Gör det möjligt för att göra något som man inte kan göra annars om det inte finns kvinnor här. Men att man ändå lägger ansvaret och säger, tack vare dig så kan vi duscha nu. Tack vare dig så kan vi börja prata om någonting annat. Ja. Och det är för mig från organisationen med att tänka på det här maskulinitetsnormer, det här görandet om manlighet som ofta är kopplat till idéer som vi som män har svårt att bryta och slåss från. Men så fort det kommer någon som kommer från en annan grupp, då blir det lite så här, då kan vi lägga det på dig. Ja, precis. Ja, då kan vi göra det nu. Eller hur? Så, och jag tolkar det ni säger då också, att det här arbetet, varför den är viktig, det är också ett sätt att, när ni beskriver det här, att ifrågasätta de här normerna som blir då ibland en tystnadskultur, och så blir det då att det finns en massa snubbar som går runt och luktar. Och som är rädda för att yttra sig. Och som är rädda för att yttra sig och prata om de där andra sakerna. Vilket som de egentligen vill prata om. Som vi egentligen vill prata om, men som vi låter bli. Det är ju väldigt spännande. Ja, det hände faktiskt när jag var gravid och gick på bygget. Det var två byggare som gick där som alla hade pratat förlossning. Och de, hur skräckinjagande det var när frun eller sambon låg och förlöste. Det hade de aldrig heller pratat om. Nej, jag kom där med min mage i vädret. Då fanns det en ingång på något sätt. Ja, då fanns det en ingång. Öppna dörren. Just. Till att prata om den där traumatiska händelsen. Just det, som de hade varit med om. Ja. Men det är intressant också att de pratade med varandra då. Ja. Men jag var tvungen att starta någonting. Bredvid någonstans. Just det. I faggorna. Du var den som startade motorn. Ja, med magen. Just det, magen var det som var ingången. Men när vi ändå pratar nu om bygget och elektriker, jag är lite nyfiken, hur ser det ut med jämställdheten? För jag, Svante, nämnde innan i första passet där att det ser inte bra ut. Men hur ser det ut? Har ni koll på det? Ja? Det har vi. Ja? Ja, du kanske har bättre koll än vad jag har, du är ute i verkligheten. men vi säger att det är lite drygt 3% kvinnliga elinstallatörer idag. Mm. Och elektriker är ju ett ganska, alltså man kan göra olika saker, men nu förhåller vi oss till Elektrikerförbundets medlemmar primärt. Ungefär 3% är kvinnor. Och det är ju en av de absolut mest könssegregerade branscherna vi har. Sen har vi många som är hårt könssegregerade i Sverige fortfarande. Mm. Mm. Men vi toppar ju, faktum är att VVS-installatörer är ännu färre. Okay. Där ligger vi på 2%. Just det. Mm. Men jag tror att vi toppar ligan, tyvärr, på ett dåligt sätt. Finns det någon teori kring varför det är så? Varför man inte har jobbat? Med tanke på att vi var på Bergendal så de verkligen hade de här visionerna och ville. Finns det några strukturella saker som gör det? Eller är det? På
för uppfattningen att det är tungt och skitigt. Mm. Bland annat. Just det. Så syokonsulenterna säger det också, att det är för tungt. Just det. Så det startar redan på skolan. Absolut. Men det är också en bild av, och det är ju i och för sig, finns ju andra yrken som också har liksom varit genom tiderna väldigt manligt präglade liksom. Mm. Och det har ju verkligen elektriker. Och där har det varit, vissa har kommit ifrån det, jag tänker kanske försvaret, polisen, de har ändå fått in en del kvinnor, men vi har inte riktigt lyckats med det ännu. Mm. Dels bilden, man måste börja liksom med grundskoleelever, men även med deras föräldrar, för det är också så här, va? Ska du bli elektriker? Mm. Alltså jag tror att vi har, gemene man har en bild av att vara elektriker i någonting annat än vad det faktiskt är idag. Mm. Det är inte så att man blir så himla skitig, det är inte så himla tungt, utan det är faktiskt ganska mycket också innovation och teknik och liksom man kan komma vidare. Alltså, det finns stora möjligheter, men det liksom har vi inte riktigt fått ut den. Mm. Plus att det också är så, och det kan väl du berätta mer om, att det fortfarande är så att när man är tjej och kommer ut och är själv, som du också var, så är det inte alltid så himla enkelt. Och det måste vi ju såklart titta på, och det är ju därför vi älskar er verksamhet. Det är precis det här vi behöver göra. Det var så mycket som ni pratade om i de här två passen innan som man bara check, check, check. Mm. Vi behöver sänka trösklarna. Från vårt håll har vi, ja men, och göra det lätt att göra rätt, vilket är ett jävla tramsigt uttryck. Men faktum är att vi måste göra det lätt att jobba med det här. Mm. Och vi har inte riktigt lyckats med det till våra medlemsföretag, utan vi måste hjälpa dem. Att göra det så lätt som möjligt men ändå arbeta med frågan. Det är ju den där mannen som du pratar om. Just det, ja. Korsar armarna och backar. Det vi träffar många av dem. Just det är många sådana. Just det. Och det är det som gör att det. Men jag vill gå tillbaka till skolan. Alltså. För jag menar, det börjar väl någonstans där. Att man, för till elektriker kan man utbilda sig inom yrkesgymnasium. Visst ja. Så då börjar ju valet när man går i nian. Hur gammal är man när man går i nian? 15. 15. Ja, men liksom nästan som de som du pratade om i de praktikanterna. Mm. Då krävs det nästan att det finns för, för jag tänker att det finns förebilder. Jag tänker att mycket handlar om förebilder. Att när folk ser och när de hörde dig prata om att man kan jobba på båt som tjej. Man kan göra det här och man kan vara befäl. Om man går på Chalmers så ger det en möjlighet, tänker jag. Och jag vet att ni jobbar, för jag var ju på ett mässa när ni var där. Och jag var så imponerad att höra de här elektrikerna som också jobbade och som var kvinnor. Jo, men, och vi upplyst, liksom, vårt uppdrag är ju i hög utsträckning att just visa på goda förebilder och visa på, så att vi lyfter ju fram de här 3% som finns så mycket vi bara kan. Och, så att det finns förebilder. Vi har också på planerat skolbesök nästa år. Ja. Att vi ska ut i högstadieskolor och med kvinnliga elektriker som berättar om hur det är att jobba som elektriker. Så att man måste ju jobba på olika sätt liksom. Och ni finns på sociala medier, vet du. Jag brukar alltid följa er. Jag har sån här, man följer er. Och så lägger ni ut både personer som jobbar där och hur det är och deras upplevelse. Och också olika projekt ni är med. Så till er som lyssnar, så upplyst på sociala medier. Ni finns där. Ja, på Instagram och Facebook framförallt. Ja. Och vi pratar upplyst. Och vi tre vet ju. Ja. vad är det? Vad handlar det om och hur startar det upplyst? Det startade faktiskt före MeToo, men precis före, därför att det var en vårtermin när det var studentflak med oerhört sexistiska budskap. Så det var liksom, man häpnade verkligen, och det var just elprogrammen som gjorde det, några stycken. Och då var det så här, men herregud, så här kan vi inte ha det. Så då togs det ett gemensamt initiativ mellan installatörsföretagen och elektrikerna att driva liksom den här frågan på ett bättre sätt och på ett mer fokuserat sätt. Mm. Och sen är det ju, det handlar ju om jämställdhet, det handlar om att få in kvinnor, det handlar om att minska sexismen och liksom få in allt det här som ni har pratat om. Men precis som ni också har sagt, så är det ju så att får vi till liksom en attraktiv bransch för kvinnor, så kommer vi också få till en attraktiv bransch för andra minoriteter eller andra liksom, precis det här ni varit inne på. Mm. Så att visst, vårt uppdrag är jämställdhet, men det kommer också, alltså, tanken är ju mångfald i stort såklart. Mm. Det ska gå var vem som helst, hur som helst och ändå jobba som elektriker. Men vi drog igång det 2017 och sen har det varit väldigt mycket liksom det här synlighet och visa på goda exempel. Nu gasar vi på lite grann. Ja. Och liksom försöker ta fram lite verktyg. Vi har samarbetat lite med er. Vi har liksom kopplat ihop med Bergendal. Vi ska göra skolbesök, så att vi kommer växla upp lite. Mm. Och också ha lite, nästa år har vi fokus på skola och barn och föräldrar. Och sen så kommer vi ha fokus på gymnasieeleverna. Och sen kommer vi ha fokus på lärlingstiden. Och sen på våra företag. Event om det har vi.
amning på, i byggbranschen. Mm. Det var väl 10 stycken olika från, i byggbranschen. Just det. Och där var ju mensen med också. Med, tog vi in lite mens och menssäkring och sånt i det kosändiet. Här står det om graviditet, hur man ska vara på byggen. Alltså, vilorum och lite sånt, mm. man ska tänka. Just det. Så man, lite det du var inne på, Frida, lite innan, att öppna och exakt checklist och vad finns det för möjligheter och visa på att här finns det. Tänka på så att det inte är så jobbigt när det kommer en tjej att de måste färdigställa just det. Vissa saker. Just det. Utan ska finnas redan från scratch. Just det. Mm. Och då känner man sig välkommen, tänker jag, och bara säga att här har det funnits kvinnor förut eller de som har mens förut eller de som har haft barn och amma förut. Liksom. Ja. Spännande. Och vi pratar mycket om könsfördelningen och svårigheten hos er i elbranschen. Men jag vill, vi har ju någon som jobbar på skola, kan man säga, lärosäte. Och nu jobbar du inom sjöfarten och jag blir nyfiken. Vad ser du när du har dina elever när det kommer till könsfördelning? I alla fall, det är en tolkning, för man måste ju fråga folk vad de identifierar sig som. Men om du bara tittar snabbt, så, hur ser det ut? Mansdominerat, men en växande del kvinnor. Mm. Och det kanske är en fjärdedel. Eller något sådant nu i klasserna, skulle jag tro. Men det ändrar sig. Just det. Och kan du se skillnad på nu när det ändrar sig i själva miljön, tänker jag? För vi pratar ju mycket om så här, psykologisk trygghet, arbetsmiljö. Jag tänker att det är ju också någon typ av studiemiljö. Det är ju deras jobb att studera. Jag har inte, även om jag är gammal och hör till de här liksom gråa håren, så jag är inte så gammal i den rollen, så jag kan inte se hur det har ändrat sig. Riktigt, men generellt sett så är ju alltså heterogenitet i är en tillgång, mångfald är en tillgång från min horisont. Inte bara när det gäller etnicitet eller könsidentitet, utan det är alltså mångfaldig tanke bidrar till att till liksom en pluralism och ett sätt att kunna se mer lösningar eller se mer problem och också att skapa liksom förståelse för varandra. Mm. Och det tror jag generellt sett faktiskt ökar. Mm. Kanske inte dramatiskt lavinartat, men jag vill ändå påstå att jag ser en positiv trend. Till att vilja förstå. Det finns stora problem. Mm. Men det, jag är milt optimistiskt och milt glad. Det var det du säger. Jag ja. Och du, jag tänker också på att du utbildar ju ledare på sätt och vis. Befäl, visst är det så? Ja. Och det finns ju olika typer av befäl. Men jag tänker, finns det något specifikt där som är viktigt att de får med sig innan de kommer ombord? Med tanke på arbetsmiljö och psykologisk trygghet. Som du tycker det här är viktigt att de har med sig med tanke på att de kommer ansvara för andra människor. Och ska vara de som kanske öppnar upp. Liksom. Alltså det. Ja. Det första jag försöker säga till de här unga vuxna är ju att blanda inte ihop ditt jobb och ditt jag. Mm. Skilj på din roll och din person, och det ni två pratade om det tidigare. Och det är ju för att kunna prata och kritisera det som är gjort utan att kritisera personen i fråga. Vi måste kunna hantera, för att en organisation ska kunna fungera effektivt, så måste vi ha klart mål. Varför är vi här? Vad är syftet med det vi gör? Vi måste ha koll på vilka roller vi spelar i förhållande till varandra för att få det här fungera. Det krävs för att koordinera arbete, mål och roller. Och har vi det klart, så kan jag kritisera det du har gjort i förhållande till de här mål och rollerna, utan att kritisera dig som person. Och det där är grundläggande. Och får man bara med sig den enkla biten, då är väldigt mycket vunnet. För där i ligger en ömsesidig respekt emot personen i frågan, mot individen. Mm. Och det skapas, liksom, den psykologiska tryggheten som vi har pratat om som ett tema här är ju att om jag känner mig trygg med att du respekterar mig, då kan jag vara modig nog att prata om de problemen som finns. Men om jag inte känner att du respekterar mig som person, om jag inte känner mig trygg i det, då vågar jag inte lyfta problemen. Och då blir vi tysta. Just det. Och då skapar det en tystnadskultur som vi också pratat om, att det gör då liksom tystnadskulturen. Mm. Så det här är väl det medskick som jag försöker lägga som bas i de här utbildningarna vi gör. Det heter ju sjöbefälsutbildning.
väldigt tydligt att det är befälsroll man utbildas mot. Mm. Likaså sjöingenjörerna blir befäl. De går 2 år efter examen, eller lite beroende på, men ganska så snabbt efter examen så har man en ledande befattning. Just det. Så att, men ledarskap och medarbetarskap, det är väldigt intimt förknippat. Och jag gillar mer att prata om medarbetarskapet snarare än ledarskapet, för det blir rätt person och liksom hierarkiskt orienterat med ledarskapet. Men, så att medarbetarperspektivet är lite mjukare och mer relationistiskt kanske, att det handlar mer om relationer snarare än positioner kanske, eller? Tolkar jag det som? Ja, positioner behöver vi för koreografin utav verksamheten. Relationer behöver vi för trygghet och för att få det fungera. Just det, så det är relationen och tryggheten som finns. Och jag vänder mig till dig, Malin, med tanke på när jag jobbar liksom med branschen, med elektrikerna och PVS, inte glömma. Jobbar ni något med ledningen? För nu var jag inne och tittade på de som kommer vara på plats. Finns det någon sån ledningsutbildning? Alltså, har man jobbat med det här? Nej, men alltså, både ja och nej. Ja. På enstaka bolag gör man det, men vi ser väl ingen liksom... Inte att det görs generellt i branschen, och att vi kanske inte heller har varit jättebra på att bidra med rätt verktyg där. Mm. Men det är ju någonting som vi tittar på, precis som ni pratade om innan. Det är ju A och O. Har du inte mer i ledningen så kommer du inte göra den här. Mm. Liksom, då kan du inte göra processen, du kan inte förflytta någonting, utan du måste ju det. Och vi har ju dialog med flera av våra stora företag som verkligen, verkligen vill, men inte riktigt vet hur och inte riktigt alltid kan avsätta tiden, för det är ju det. Mm. Och det ser vi ju generellt, att det är svårt för de allra flesta av våra företag att prioritera det här. Mm. Man har så mycket annat, det är så mycket säkerhet och det är så mycket lagar och det är så mycket verkstad på golvet och det är så mycket vinstdrivet. Så att vi liksom får kämpa lite för att få in frågan, men vi har samarbetat med till exempel Make Equal som är en organisation, och de har nu tagit fram just en chefsutbildning, en digital chefsutbildning på 2 timmar. Den ska vi försöka få våra företag att använda sig av, så att man får med liksom ledarskapet från början. Pusha för den lite för att de ska kunna få kunskap. Där kan jag se, som brukar vara på golvet, så ser jag att alltså man vet att den där HR, den där högre upp, de här stora koncernerna har ju tänket. Bara det att det är svårt för dem att förmedla det ner till den lägre ledningen som närmar mig. Just det. Där brister det, en hel del faktiskt. Vad säger du att man skulle behöva om du liksom fick bestämma fritt? Så kunskapen kommer och de får sin utbildning. Vad behövs det? Behövs det något? Det är ju det. Jag tror inte alltid de får den utbildningen längre ner riktigt fullt ut. Jag har inte riktigt tid för den, för att de ska producera också. Eller på något sätt. Just det. De ska jobba. De ska jobba. Just det. Lite som Svante sa, man kommer dit för att jobba. Det är man har jobb, liksom. Och så en del är nog inte bekväma med. En del är den där som inte riktigt vill ta till sig dig. Mm. Och det är intressant att ni säger, det får man att tänka på en situation på en av båtarna där det fanns en befäl, det var inte isbrytare, det var en annan båt, som undrade om han skulle vara med på de här kunskapsföreläsningarna som jag pratade om innan. Och då sa jag, det är ju upp till dig, jag tycker att det är väl bra om du är med. Och då säger han så, ja men då är jag med för att min besättning ska se mig där som en förebild, det låter jättebra. Men lite också med attityden av att jag behöver inte det här, nej, till mina medarbetare. Mm. På tal om det här med position, Fredrik, och relation. Och så gick då första workshopen och han var ju lite kritisk mot vissa saker och hamnade några gånger i den här. Och så blev det lunch och så hade jag en likadan workshop med andra delen av besättningen, på tal om att man måste jobba. Mm. Man kan inte ta hela gänget på en gång. Och då säger han, jag ska vara med i denna också så att besättningen ser mig. Jag tänkte bara, vad härligt, vilken engagerad ledare. Och nu hade han en delaktighet som var ändå lite sådär, nu skulle han visa att han hade lärt sig saker. För han kunde ju svara på vissa saker i workshopen, för då är ju nästan samma. Och vi pratade i efterhand och han började reflektera kring vissa saker i sitt ledarskap. Det gick några veckor, vi kom tillbaka, för då hade man bytt besättning igen. Samma sak, en på förmiddag, en på eftermiddag. Han var där på plats och då säger han, okej om jag är med? Absolut, det är okej om du är med. I slutet av det fjärde workshopen, som var mer eller mindre samma, så sätter vi oss ner och fortsätter prata. Och då kommer det som
du var lite inne på, Fredrik, det här och hur det är liksom, det här med relationer och hur det är att vara människa. Det här är plötsligt börjat koppla de här sakerna som vi har pratat om, som har varit kopplat till jobbet, till sitt privatliv. Nu förstår jag min partner, nu förstår jag mina barn, varför de klagar över att jag inte gråter inför dem, vad de tolkar det som. Och att kunskap ibland finns en tendens av att vi tänker att kunskap är något vi förmedlar, ni vet, så lite som du beskrev. Nu går vi en workshop, nu läser vi en bok, nu går vi en utbildning. Men att det finns också en kunskap som är kanske lite mjukare som sker i samtalet, tänker jag. I det där överföringen av att i det här fallet behövdes det via workshop för att han själv skulle börja reflektera kring de här frågorna. Och börja också göra kopplingen till att säga, vad kan jag göra med det här som i min yrkesroll, tänker jag. Och det var något som vi tog med oss till Bergendals i arbetet som Svante och jag gjorde, just det där, just det, samtalets medvetna sak som verktyg, för där kommer man inte undan. Nej. Att läsa en bok, att sitta och lyssna bara och lära sig är ju en sak. Det är någon sorts kunskapsöverföring. Men om man vill göra en beteendeförändring så krävs det kanske bland annat annat. Du vill komma in för det. Ja, men jag tycker, jag blev så glad när du säger ordet beteendeförändring. Ja. För, alltså, jag jobbar på ett universitet där vi pratar om kunskap i liksom den torra formen. Det är någonting som ska förmedlas, något kvantifierbart så här. Och det, när vi pratar om de här sakerna så är det perspektivet inte relevant. Mm. För att det enda som spelar roll är det vi kan levandegöra. Så att om vi pratar de här, om vi pratar psykologisk trygghet till exempel, eller ledarskap. Så man kan kunna hur mycket teori som helst utan att kunna tillämpa det överhuvudtaget. Det finns ingen koppling. Men och det finns de som bara skapar det utan att veta, ha namn på vad det är de skapar. Men när vi gör insatser för att öka trygghet, för att öka jämställdhet, jämlikhet, minska våld, då handlar det ju om att få människor att levandegöra de principerna som skapar och tillåter det här. Mm. Och det där är då en utmaning som vi utbildare står inför. Och också är stor utmaning om man gör digitala verktyg. Jag uppskattar alla initiativ. Och digitala verktyg, finns det inget annat så kan det vara ett bra initiativ. Men det finns en stor risk att det faller kort. Mm. Och då lägger jag till att det håller helt med om. Man måste följa upp och där måste man ha samtalen. Annars kan man strunta i alltihopa. Mm. Det bygger på att man i efterhand också tar tag i det och har ett samtal. Annars kan vi strunta i det. Jag är helt enig. Men jag tror att det ändå kan skapa en gemensam bas att stå på. Liksom att lyfta frågan och få dem att kanske våga lite innan mer prata om det. För att de har själva fått reflektera och sen ut och prata med varandra. Och det är ju lite så som ni jobbar också på ett sätt, fast ni är mer på plats. Men, och det här, sänka trösklarna. Och jag hör ju det här att vi är ganska överens om det här. Det, man måste liksom göra det i handling, det kräver en process. Man måste få både kunskap men också erfarenhet. Men att det finns inte tid. Nej. Det säger ni alla och det upplevde vi också. Ja, men precis, jag tror också att det är så att varje initiativ man tar skickar ut symbolvärde. Det är där man måste börja. Att bara börja med att prioritera frågorna. Gör man en insats så är det en insats. Kan man göra två insatser? Kan man göra tre? Kan man ha någon som du säger, kan man ha en terapeut på plats? Mm. Eller en KBT-vetare, vad som helst. Mm. Jättebra, men där är vi ju inte än. Utan nu är vi här, nu har vi liksom tagit några initiativ och varje initiativ i sig skickar signaler ut till de anställda, till konkurrerande bolag att men Viking tycker det här är viktigt eller Sjöfartsverket tycker det här är viktigt. Vi kanske också ska börja fundera på det. Så jag tänker att man ska tänka på ringarna på vattnet också och även om man inte kan göra det stora så kan man i alla fall göra det lilla och hoppas att det sprider sig. Mm. Verkligen, börja någonstans. Jag vet en annan sak man också måste ha i åtanke att det går inte quick fixa. Nej. Det går inte att göra det på ett år eller två år utan det tar längre tid än det. Mm. Det är en lång process. Lång process. Det jag upplever lite utmanande med en hel del av våra medlemsföretag eller de företag i vår bransch är att när vi pratar om det så finns det ett stort intresse och ett, liksom en vilja. Men man tycker oftast att någon annan ska göra något. Mm. Inte en själv. Vi har några regionala föreningar som är oerhört engagerade här med att liksom få in fler kvinnor i branschen. Men de lägger liksom arbetet ganska långt bort ifrån sig själva. Och då är det bättre att göra små steg hemma än att försöka liksom bygga någon stor verkstad där borta.
För det kommer inte hjälpa dem. Så att det tycker jag är liksom något vi också behöver pinpointa lite mer. Ja. Att det är liksom någon annan som ska göra jobbet, det är inte dem. Just det, det är någon annan. Yep. Och det, jag tänker att det speglar lite det arbetet, eller vad vi möter när vi uppmuntrar individer att göra jobbet. Det är alltid de andra männen som ska göra, ni vet, de som gör dåliga saker. Mm. Jag är okej. Eller kvinnor i det här fallet. De är anledningen till att jag beter mig så, liksom, ursäkta. Men att vi då i vår organisation ofta säger att det börjar med mig. Mm. Det börjar att titta inåt, lite som den här befäl gjorde när han började. Nu börjar jag förstå mina döttrar och jag börjar förstå andra saker. Att där börjar den första förändringen som sker parallellt med min roll som du var inne på, Amerika, min medarbetarskap. Mitt privata med mitt medarbetarskap. Mm. Jag tycker det är ganska spännande. Och att jag gillar att ni alla är mer eller mindre överens att det här är en process och att man måste också se det positiva som faktiskt händer. Att det händer saker, det påverkar, tänker jag. Liksom att bara ha varit ombord på isbrytarna har ju startat en process internt hos er, tänker jag, på sätt och vis. Ja, men och externt också. Mm. Jag tänker samma Bergendals, liksom, de nämns ju i de här sammanhangen. Det skapar en identitet hos dem som de kan förmedla till de som söker jobb hos dem, att vi är några som jobbar med de här frågorna. Det skapar ju ett värde. Mm. Lite stolthet. Och en stolthet. Ja. Ja. Jätteviktigt att man faktiskt kan få vara stolt över jobbet som man gör. Och det jag har mött när vi sökte, innan vi hörde av till er, när vi försökte ett företag att göra det här projektet med, det var ju det att de ville ju, precis som ni beskriver, de vill ju jobba med detta. Mm. De vill göra någonting med det att de har varken tid och också det här att kan ni fixa det åt oss? Kan ni bara se till, liksom, ja vi har inte så många tjejer och vi har haft med de lämnar. Ja. Och vi vet inte riktigt varför de lämnar, men det är fel på dem. Kan ni fixa dem så att de stannar? Och då säger man bara, just det. Okej, okay, så vi är där. Vi behöver men också, det finns inga tjejer att anställa. Nej, de är inte jättemånga, men de finns. Mm. Och vi ser ju också att de söker sig ju till samma företag, alltså där det finns andra kvinnor. Mm. Vi har ju ganska stora företag som är helt utan kvinnliga elektriker. Mm. Sen har vi mellanstora företag som har ganska många kvinnor. Och det är ju återigen det här, vart kommer de och var vill de vara? Och då måste de finns. Mm. De är inte supermånga, men de finns. Och det är också intressant det du säger, att man tänker oss, de är ju subjekt. Ja. Så att det inte blir en sån där pjäs att nu behöver vi inte ha kvinnor så vi kan visa att vi, utan det, vad är det som gör att kvinnor kommer att vilja locka sig till det här? Exakt. Och då är vi inne på psykologisk trygghet igen, tänker jag. Att här finns det en plats att få vara hela mitt jag och som du var inne på, Frida. Här är jag inkluderad, det syns, det märks i det fysiska, i rummet, i sättet att prata. Okay. Jag var på mässa och fick en fråga från en som, när han sökte kvinnor också till sitt företag, så kom han till mig och frågade hur han ska skriva, formulera för att få kvinnan att söka jobbet också. Där har du nästa aspekt. Just det. Tanken bara. Så att det finns man måste göra en tankeskifte där. Liksom, kring hur ska man skriva för att kvinnor... För de har gjort en skillnad på vi och dem. Kvinnliga elektriker och manliga elektriker, man måste bete sig olika gentemot dem och prata olika med dem. Nej, men man måste formulera sina annonser på ett annat sätt för att kvinnor ska lockas till företagen. Mm. Det finns faktiskt några rön på det. Ja, absolut. Det finns det. Definitivt. Forskning på. Så att, men, ja. Och jag tänker så här, ibland är det bra att titta tillbaka i historien och se hur har vi gjort saker som har funkat. Och när vi har förändrat arbetslivet så finns det ju saker. 8 timmars arbetsdag, det finns ju massor. Facket har ju varit en ganska drivande, och vi har ju en fackrepresentant här. Ser du en möjlighet att facket kan göra någonting i de här frågorna och ställa krav på ledning, på arbetsgivare eller till politiker för den delen i de här frågorna som man skulle kunna göra mer av eller som vi kanske redan gör? Ja, vi gör väl lite smått. Mm. Man skriver ju en avtal, alltså med avtalen och sånt. Om man får in det så blir det ju. Men det är ju en process det också. Det är inte alltid motparten är mogen för att ta in det så. Just det. Så att det krävs... Det... Och vissa fack gör ju mer. Mm. Just nu vi har faktiskt gjort, lanserade igår skyddsombud och regionala skyddsombud. Att de ska tänka mer på mensen när de är ute. Och det vet jag att andra förbund också har tagit till sig sådana saker. Så det gör sig lite smått, men det är en process det också. Det går ju framåt om man gör vissa förbättringar och förändringar och tankebanor och ta in aktörer utifrån, förändra
tankebanorna, för vi måste fackförbunden också lite, faktiskt EU lite också ibland lite. Ja, så. Jag ska inte säga något mer. Jobbar med sig själva. Ja, de behöver också jobba med sig själva kan jag ju säga, för de har också sin hierarkin som de behöver jobba med, jo. Det är också en process. Det är alltså rent krass skulle jag vilja påstå hela 2020-talet, alltså hela, vi måste tänka om allihopa egentligen. Mm. För föreningslivet i sig, jag menar också idrottsföreningen har ju också svårt med rekrytera. Så det är någon process i samhället, ett stora process i samhället, liksom att ändra tankebanorna på oss själva. Just det. Komma till en plats där arbetsplatsen är kanske inte vad den har varit förut, tycker jag. En plats som är trygg, en plats som är välkomnande, som är inkluderande. Där vi... Och inte styrs av pengar. Och inte styrs av pengar. Nej, för det är ju, och det som är så intressant att när man börjar prata om de här sakerna, framförallt med BD exempelvis, tänker på Bergendals, att det blir så tydligt för dem att det största, viktigaste kapitalet de har, det är humankapitalet. Mm. Det är människor. Det är de som är värda mest. Det är inte pengarna som kommer in, det är egentligen inte, för det är ju om de är nöjda så kommer de att göra ett bra jobb och då kommer allting rulla av sig själv och då finns det lojaliteten att stanna kvar, som Svante nämnde när vi pratade om Bergendals. För vi hade ju samtal med vdn där om just detta, hur högt de värderar sina medarbetare. Och det innebär då att det måste göras vissa uppoffringar som då går in i det här projektet. Och se till att få det att funka när man har då 7 stycken samtalsledare som ska vara 2 timmar på morgonen där och ha samtal. Och sen ge möjlighet till dem att prata. Så jag tänker att det kräver ju, som du säger, någonting annat av oss som vi inte är vana vid. Samtidigt får vi inte komma... Alltså, jag tycker det är superviktigt i alla fall gentemot liksom våra företag. Också så här, som jag tror ni varit inne på flest stycken. Det är lönsamt med mångfald. Ja. Alltså vi blir ett bättre företag, det vet vi. Det finns ju siffror på 35% i bättre utveckling på företag där man faktiskt har mångfald och där man inte har det. Så att, det även om det tar tid och kostar lite pengar nu så kommer det på sikt faktiskt också vara lönsamt i rena pengar. Mm. Så att vi inte tappar den aspekten. För är man företagare så behöver man känna, så är ju hela drivkraften att faktiskt ta ett lönsamt företag. Ja, det är ju därför man har det. Ja, exakt. Precis. Så det här, är så det här bidrar till lönsamhet. Just det. Punkt. Liksom. Ja, punkt. Spännande. Bland annat. Det bidrar till en massa annat också. Såklart. Men inte tappa den faktiskt. Mm, om man ska få folk att jobba med det här så är det också viktigt att komma ihåg det. Att det finns en direkt koppling till det. Ja. Det här är ju som ni nämner, det är ju lite av ett pionjärsarbete. Vi är ju ganska pionjärer allihopa på sätt och vis. För det är som ni säger, vi måste börja tänka annorlunda, säger ni. Ja. Det betyder att vi har inte tänkt så här förut. Det här är något nytt som vi, och när vi är på isbrytarna och vi upptäcker när vi gör det här så ger det positiva liksom, ringar på vattnet. Och när vi är på Bergendal så märker vi också att det här är något vi vill driva. Och du märker det också med dina elever, tänker jag. Så vad skulle ni säga nästa lilla steg? Du pratar, jag gillar att du pratar om att det här är en process. Det är inte lilla klivet. Vilka små kliv tror ni att vi behöver göra för att inte tappa? För att inte gå tillbaka? I era respektive positioner, tänker jag. Det är som fackel och med upplyst eller det är som HR. Du som utbildare som ni kan se att vi behöver göra för att hålla fast den platsen vi har. Startat det här pionjärsarbetet vi har startat. Fortsätta tala. Mm. Prata. Mm. Få fler att prata och fortsätta prata. Ja, visst. Det är korta ordalag. Håller med dig. Kommer ni på någonting? Ja, alltså jag gillar ordet eller konceptet levandegöra. Och det är vi som utbildar inom. Det är lätt att vi snuttifierar och gör liksom punktinsatser och så staplar vi punktinsatserna ovanpå varandra och så säger vi att nu är ni färdiga, nu kan du gå ut i arbetslivet. Så att jag skulle vilja att vi utvecklade vår förmåga att möta studenterna med den här attityden från dag ett så att vi som skola då genom att vara förebilder i vårat bemötande med studenterna liksom inte bara ger specifik utbildning utan genom vårat görande visar att det är de här principerna som vi försöker stärka och bidra med. Mm-hmm. Så fortsätta samtalet. Ja, men samtalet är ju nyckeln för
För i samtalet finns det en ömsesidighet. Vi både pratar, men framförallt om vi lyckas med det svåra konststycket att också lyssna på vad den andra säger. Inte bara för att formulera sina argument, utan för att lyssna för att förstå. Mm. Så leder ju samtalet till något väldigt fint. Mm. Och om du tänker på din arbetsplats? Ja, nej, men det är så mycket i detta. Det är både det här arbetsmiljöarbetet som vi pratar om, det psykosociala som måste vara systematiskt, som måste fortsätta, som måste vara långsiktigt. Man måste vara enträgen och man måste bara inte, liksom, man måste ha insatser årligen och ja, men som sagt kontinuerligt. Mm. Men sen har vi också i våran bransch faktiskt nu lite av ett genombrott kan jag känna när det gäller just, om man tittar på kvinnorna. Så har vi några starka kvinnor som har tagit initiativ, samlat mängder med kvinnor från branschen, suttit ner och gjort en actionlist på liksom, jag vet inte hur många olika nivåer, det är både vad gör man ute på fartyg, konkreta punkter, fartygsnivå, på ledarnivå, på managementnivå, och så har man liksom lagt konkreta handlingspunkter. Och den här har liksom fått spridning då, eller man har gått ut och spridit den över hela branschen. Mm. Och jag tänker att det ska man heller inte underskatta, styrkan i att man samlas och arbetar, alltså tar krafttag tillsammans. Det krävs ju eldsjälar och det krävs driv, men det är så starkt. Det påminner lite om fackarbete. Ja, men precis. Det startade, liksom, precis. Att det kommer lite underifrån och att det finns ett... Vi har ett kvinnligt nätverk. Vi har kvinnliga nätverk och så vidare. Vi har jättebra, men det här är liksom något annat. Det här är en punktmarkering från... nästan som ett krav. Vi har vetat att jag läste det. Det här vill vi att alla gör. Så jag tycker det är styrkan i att vara många som jobbar mot samma mål. Att man tycker att det är viktigt. Nu, det är liksom nu det händer. Det vill jag någonstans lyfta också. Att, har ni även män som är liksom frontfigurer i den rörelsen? Så har de hjälp av andra? Ja, men absolut. De hänger ju på. Nu, alltså, sist så på senaste mässan så tryckte man upp pins, Equality in Shipping, som till slut alla gick runt med. Ja. Det var inte någon som inte gick runt med dem. Och det var liksom kvinnor och män. Alla vill ju vara med på detta. Mm. Det är ju ingen som vill stå utanför nu. Ingen vill vara den som står och tjurar i hörnet. För det, nu är det stort. Liksom. Det händer otroligt mycket. Ja. Man får flika in där, så beskriver du liksom ett momentum nu, tycker jag. För att, jag skulle vilja säga det faktiskt. Och det tror jag är nyckeln till den kulturförändring som vi önskar liksom bidra till. Precis. Och då tror jag just momentum är viktigt. För det här att alla vill ha pinnen, ingen vill stå utanför. Det är ju en form av grupptryck. Mm, det är det. Mm. Ja, ju som då leder, som då förhoppningsvis leder till, jag menar, då tänker alla lite annorlunda. Det tweaka tänket hos en ganska stor mängd människor och gärna ledare, alltså gärna högt uppsatta företagsmänniskor då, som är på de här mässorna. Och det tänket kommer ju förr eller senare också att sprida sig ut i organisationerna som de här personerna. Så jag vill ändå tro på liksom att ja, men börja med de små initiativen och få med, alltså skapa nätverk, skapa liksom ringa på vattnet, så kommer det att ge genomslag. Men det är ju liksom hårt arbete. Mm. Har du vet du varför just nu är det här momentumet? Har det hänt något speciellt? Eller vad kommer det här genombrottet av? Nej, men jag tror att det har växt ur de här initiativen som kommer i MeToo, Lätta Ankar, som också skapat organisationer. Och sen att det är mer, alltså just nu är det mycket kvinnor ute, ett starkt kvinnligt nätverk, och då hittar man styrka hos varandra. Vi har gruppen som har startat det här Redo-projektet som ju är väldigt centrala i allt som händer i fartygsbranschen just nu i de frågorna. Mm. Det finns vägledning, det är liksom, det är prioriterat hos många. Mm. Så jag skulle tro att det har växt fram. Just att man har satsat på alltså, de stora branschorganisationerna som Svensk Sjöfart, Sjöfartsverket och även liksom, utbildningsinstituten. Alltså, alla liksom, det finns motorer så som du som driver det här inom branschen. Jo, men det finns ett antal. Jag skulle säga det. Jag vill gärna lyfta Elin Kristensson på NOS till exempel. Det är hon som har drivit dem, tryckt upp dem med pinnen. Hon samlar kvinnlig vd på ett av våra liksom, mest framåttänkande företag. Alltså, en sån individ kan göra stor skillnad, otroligt stor skillnad, just i att skapa det här kollektiva drivet. Hon får med sig alla de andra donsredarna som också är, alltså, hon är deras frontfigur, men där står liksom 10 stycken manliga vd:ar bakom henne. Alltså att man använder sin kraft liksom, att sprida det vidare.
för du beskriver lite en kamp, men till skillnad från den kampen som man kanske känner igen från förr i tiden, så kan det om en kamp som handlar om omsorg. Ja. Som ska landa i någon sorts omsorg. Ja, men verkligen. Omsorg om varandra, det du var inne på, Fredrik, att kunna vilja förstå den andra, fast vi skiljer oss på vissa plan, men så är vi, har vi något gemensamt att vi alla söker den här gemenskapen och tryggheten, tänker jag. Ja, men har man utgångspunkten att de flesta människor vill väl och vill gå och lägga sig på huvudkudden och tänka att men det har varit en hygglig människa. Mm. Om det då den personen gör verkar helt konstigt, då är det väl bättre att jag försöker undersöka det än att bli arg. Så att när, jag tycker det är en ganska så bra utgångspunkt. Men alla flesta människor vill väl, och blir det konstigt så de har en logik för det. Kan vi förstå den logiken? Och det kan vi bara göra om vi lyssnar. Då kan vi prata om fenomenet, problemet, och inte bli arga liksom, och skapa konflikt. Men sen är det ju så att det som står på agendan just nu hos alla är ju hållbarhet. Och ska vi uppnå hållbarhet så kan vi inte bara segla i samma spår som vi alltid har gjort. Då måste vi ha folk som tänker annorlunda. Vi måste ha mångfalden för att kunna se problemen ur andra vinklar. Det tror jag också är en ganska stor... De två frågorna, mångfald och hållbarhet, går ju hand i hand. Det tror jag också är en av de stora drivkrafterna. Liksom. Just det. Att de har satt de här orden, alltså på agendan. Ja. För det är något som vi diskuterar i alla fall med skolan ibland. Att de har ju egentligen samma problem, att värdegrunden blir lite vid sidan av och det drivs av eldsjälar. Men när man lägger det på i agendan, när det står i protokollet, inte som en extra sak, när det är en del av helheten, då tas den på samma allvar, då finns det en budget för det, då finns det personer som är anställda för att göra jobbet, och då blir de möjliggörare för det här samtalet vi pratar om, för att bibehålla den här förändringen, för att cheferna och ledningen ska få den här utbildningen och kunna implementera den i sin roll, tänker jag. Så vi rör oss hit, och jag vill också passa på att lyfta att när det kommer till, vad jag kan tydligt se i det arbete som vi har gjort tillsammans med er, tillsammans med Redo, det är att det har ju funnits möjliggörare som har en maktposition. Jag tänker på inom Sjöfartsverket så fanns en generalsekreterare som tyckte att det här med Redo var ju ett jättebra projekt, ett viktigt projekt, ett bra, nödvändigt projekt för att göra sjöfarten till den här socialt hållbara, liksom, som var en av dem som drev också den här frågan som generalsekreterare. I det där lilla då, i berget på Bergendals el, så jättetydligt att både den avgående vdn för hela koncernen och Pierre som är den nya, självklart, hur startar vi? Hur gör vi? Att de blir möjliggörare. Och det kunde vi se i det lilla också när vi träffade de här samtalsledarna, att de kunde ställa krav. Så här, vad ska vi göra? Ska alla göra det? Får vi ledig? Hur gör vi? Så får man ett svar direkt av cheferna, och då är det möjligt att göra det, för då blir det tillåtet. Att någonstans tänker jag också att kanske är det också viktigt att hitta strukturerna för att göra det, genom att hitta möjliggörarna inom organisationerna, inom företagen. För nu känns det ibland lite som att vi jobbar lite utifrån. Vi är ju civilsamhällsaktörer, facket kommer lite också, och så har vi företagarna, och så har vi de som jobbar på HR som inte alltid är på båten, och så har vi utbildarna. Hur har vi de som är inne i organisationen som är möjliggörarna för det där lilla, lilla början liksom av det som har startats? Vad fint. Man måste hitta det nätverket så att det möjliggör att kan samarbeta med och se sina verktyg. Och jag ville slänga det till er som lyssnar. Liksom så här, finns det, är ni möjliggörare kanske? Sitter ni i en roll av att vara möjliggörare i företaget? Liksom det är kanske den första frågan. Vad har jag för mandat? Vad har jag för möjlighet? Vad behöver jag för kunskap? Eller vad kan jag köpa in till? Och jag tänker att försöka liksom uppmuntra er som ser det här till att börja fundera i er position vad ni kan göra. Tusen tack för att ni ville delta i det här samtalet. Jag är så glad att ni alla bara, ni skrev bara, ja, men jag är upptagen, men jag fixar och ni ändrar och ni reser hit. Jag är otroligt tacksam för det och för det samarbetet som vi har haft. Och jag hoppas verkligen att vi fortsätter jobba med de här frågorna, och vi stöttar er i det ni gör så mycket vi kan. Med allt vi kan. Och nu kommer det här sitta uppe, och jag hoppas att det kan användas för andra och inspirera andra. Och jag tänker att vi kanske skriver era kontaktuppgifter till Upplyst och kanske till Redo, även till Viking. Alltså ifall någon är intresserad av att ta kontakt med någon av er, så kan vi lägga lite kontaktuppgifter där, så kanske man kan mejla er eller gå in på hemsidan. Absolut. Ja. Absolut. Något sista, har du någon som har något sista ord? Ibland så vill man säga. Gud, man kan ju prata om det här hur länge som helst. Ja, verkligen. Nej, men vi är också jätteglada för det arbete ni gör. Så kan vi bara säga. Och det är verkligen försöka hitta flera samarbetsprojekt och punkter som vi kan jobba vidare med. Tusen tack.
Tack själv. Snälla.